Tjenare! Idag är jag på Rya Åsar. Det är väldigt fint här på våren. Innan alla löven täcker allting. Det är ju fint på sommaren med. Så det blir en liten promenad här. Jag tror det blir Ekenspåret. Tror det är 4 kilometer. Kan det vara intressant att se på, så häng med. Jag glömde säga det. Det är den 27 februari. Klockan är väl 11 någonting på förmiddagen. Det är 6-7 grader varmt. Stiger lite upp för här, så det är därför man är lite andfådd. Ja. Nu fortsätter vi. Ja, det här var utsikten från Ryssby Klint. Jag tog att ta med tröjan, det blev varmt här. Jag går i skjortan en stund tills jag har kylt ner mig. Ja, nu fortsätter vi till en annan utsiktsplats här, så kan ni få se därifrån. Ja, vi fick släppa den utsiktsplatsen där. Det är så mycket folk ute så att det är inte lätt. Lätt att filma alltså. Vi får gå vidare så får vi ta lite lunch istället. Ja, men det är ett fint parti här i skogen. Man måste ju inte bara ha utsikt, det är lika vackert med skog. Och där får ni se. Ja, visst är det fint. Det är så fint när solen kommer ner emellan träna och ja. Det är special. Ja, nej, nu får jag vandra på här va. Gå här och söra. Oj, här låg det is kvar. Jag har ju haft en fruktansvärd snösmältning här i Borås. Men här fanns det lite kvar. Jag hade ju... Ja. Det är 2 veckor sedan nu. Sen det var så himla fint väder vi hade först. Ja, det var runt 10 minus liksom. Och sen förra helgen så var det ju 8 plus. Så det försvann ju alltihopa här. Och i veckan har det också varit väldigt, väldigt varmt.
Men nu är det inte mycket kvar. Men det var väldigt svårt att gå här. Ja, får nog lägga ner kameran så jag inte ramlar här. Hoppsan. Det var ju inget eklöv där. Nej, det var en gran. Och den orangea markeringen som tillhör Sjöhäradsleden. Ja, jag gjorde faktiskt en liten avstickare. Där nere vid det förra utsiktsplatsen. Där kände jag att nej, jag tar en liten omväg så det blir lite längre promenad idag. Så jag förlängde den med någon kilometer här. Jag kan visa på kartan sen. När jag sitter och äter. Det ska komma ett bra rastställe här framme som jag har för mig är bra. Det kan vara mycket folk och det blir lite filmat, men vi får se. Jag återkommer. Ja, där inne bland träna, där är Björbobacken. Där åkte vi slalom när vi var små. Då fanns det skidlift och allting här. Det ser inte ut som det är någon lift där längre. Den har blivit borttagen. Ja. Kan man ju förstå, vi har ju nästan aldrig snö här längre. Ja. Nu är vi snart framme på rastplatsen. Den är här framme. Gröna ängen emellan träna där. Där är jag för mig att det ska finnas lite bord och grejer man kan sitta på. Vi får se. Ja. Det såg ut som att bänkarna och det var upptagna där. Och svänger in här istället. Så kan vi... Jag har ju egen stol och grejer med mig så att... Kan vi sitta här och titta på utsikten istället. Hoppas på att solen kommer fram. Ja, kolla här. Jag har inte så dålig utsikt här heller. Det här blir bra. Bara se så det inte är några djur i hagen, men då hade den ju inte varit öppen. Det här blir bra. Jag tar min rast här. Jag vet nog till att ta på sig tröjan för det är lite kallt i luften. Thank you.
Så där. Idag blev det en mitt recept där med kräm i tacopasta. Mm. Jag slog på lite mycket vatten så den blev lite lös. Men ingen fara. Jag hade inga grönsaker, ska visa här. Jag tog lite torkade äpplen istället. Det hade jag ju. Nej, gick lika bra det. Man får ta lite där man har hemma. Det är inte så noga. Det är så att man kommer ut och det är fint väder. Eller dåligt väder. Då har man ju bättre kläder. Vi ser här. Ja, kanske inte syns, men det är mycket folk runt omkring. Därför jag håller låg profil idag. Syns en stund. Sådär. Jag är mätt och belåten. Jag har passerat Björbostugan här borta bakom mig. Och så har jag kommit på stigen som jag skulle ha följt hela vägen. Men där uppe, på andra sidan de här ängarna, där uppe. Det var där uppe, jag hade lite matrast. Nu fortsätter vi på ekstigen här då. Det blir fint. Ja, där bak ser man. Det är folk och grillar överallt nu. Så nu när våren kommer, då vill alla ut. Det har varit svårt att filma här emellan alla folksamlingar. Men jag har hållit avstånd. Hållit munnen. Ja, går den här lilla turen mot sitt slut. Jag var där, upp där, som jag gick upp i början där då. Det är ganska bra stigning åt det hållet. Det är bättre åt när man kommer åt andra håll sen. Då blir det lite mer neråt. Ja, en fin promenad. Ett väldigt fint område att gå i. Både sommar och vinter och vår och höst. Har sina fördelar hela tiden här. Man behöver inte ha speciellt bra utrustning heller. Det räcker med ett par tennisdojor så kommer man runt. Kan vara lite gyttja på några ställen, men inga större svårigheter. Många ställen är rullstolsanpassade och så också, så att alla kan komma ut i naturen. Ja, det var allt för den här gången. Nästa gång kanske blir lite matlagning. Har lite idéer här uppe som måste förverkligas. Så ni som gillar detta, glöm inte att prenumerera. Och ni andra, skickar upp en tumme bara. Så blir alla nöjda och glada. Så syns vi i nästa film. Hej! Så jag skulle ju visa hur jag gick. Jag startade ju där. Och så gick jag upp här. Så såg man ju bort till högplatån där borta. Så gick jag här. Så gick jag upp till Rysby Klint, utsiktsplatsen där. Sen fortsatte jag ju det här spåret här. Och här svänger man ju av till den andra utsiktsplatsen. Den är upp här, så ser man ut över, ja, över hela Öre sjö och så, va. Då gick jag här. Så det var här jag svängde av min lilla led. Gick jag så. Och sen gick jag upp häråt. Och runt så. Och här kom jag ju på det här spåret med Sjöradsleden. Det går ju här. Här har vi Björbobacken.
Och så gick jag ut här och satte mig åt här. På ängen här någonstans. Och sen gick jag ner här till Björbostugan. Så gick jag över vägen. Och så korsar man vägen en gång till. Det var lite folk där, så där inifrån hade jag ingen film där. Och sen här nere så kom man tillbaka till det här vindskyddet där. Högplatån, där satt de och eldade nu precis när vi gick förbi. Så är vi nere vid bilen igen. Det var det hela. Härligt.